Hej, hej. Välkomna till Värmlandsskogarna, tänkte jag säga. Men det är det ju inte. Är du från Värmland? Nej. Ja, vad fan pratar du på mig då? Ingen aning. Det känns bara naturligt att prata med dem. Ska jag vara idag, va? Idag är en fixad dag. Det är måndag och jag är ledig. Jag är ledig måndag idag, som sagt. Om ingen visste det, menar jag. Jag brukar inte uttrycka mig så mycket och sådär, så det är inte lätt för folk att veta. Nej, jag skriver ju inget eller sådär. Nej, så att det är inte lätt för att veta. Men då säger jag det nu, jag leder måndag som sagt. Solen skiner, det blåser, höstvindar och skogen stormar. Ja, nej. Men så idag ska vi laga mat. Jag tvättar, det rullas på bra där nere i tvättstugan. Mm. Och så bäddat rent har jag gjort och sådär. Mm. Så spänsten börjar komma upp här nu. Jag börjar känna mig levande igen, om man säger så. Ja. Så här har vi förberett nu då. 6 stycken kotletter. Ole Dole Doff, Kinkel Jane Koff. Koffel Jane, Birke Barne, Ole Dole Doff. Så går den fan inte. Har ingen aning, men det lät jävligt bra i fall. Så vem förlorade då? Den där. Första grisen där. Första grisen. Är det gris? Jag tror det. Här är det ko kanske. Vem fan bryr sig? Jag är inte muslim. Jag äter allt. Så är det, vet du. Nej, det är lite... Ja, nej. Mm. Och vad tänkte du ha till det då? Nej, jag tänkte ha lite olika kryddor och såklart. Baskryddorna. Salt, svartpeppar, lite paprika och kockens grillkrydda. Jaha, det var där roligt. Mm. Sen har vi lite majsena här också. Brunsåsredning. Brunsås? Snälla du, gör det med mig nu. Gud vad du är skön. Så är det. Så här står kastrull med en jävla massa potatis i. Ja. Har du lagat något helt fartig eller? Nej, men vad fan, det är gött att ha i veckan. Vet du. Morsan och de har ju här för ett tag sedan också. Så frös ju hon in lite kotletter också faktiskt. Och... sjömastbiff, tänkte jag, men det var ju inte sjömastbiff egentligen. Då ska det vara potatis i, men det kokar ju sådär, ja, skit i det. Då ska det vara i själva biffen. I biffen? Nej, men vid sidan om, och det blir som en gryta med det. Jaha, så att det har jag ju i frysen då, två av varje där. Så att då tänkte jag, koka potatis till alltihop. Kan man ju steka ord i någon dag eller så. Ja, kan man göra det, vet du. Ja, då. Mm. Så att... frågan är om jag kan krydda köttet, den kan jag göra nu innan jag ska ner till stadsstugan igen. Ja, för nu ligger handdukar och påslakan grejer i två maskiner ner. Sen har jag bara en maskin kvar och det är ju gött, vet du. Ja då. Ja då. Så kan det vara. Här är det nybäddat. Fint. Mm. Älskar min säng, gör jag. Gör du? Ja, så att vi överlämnar stugan där och återkommer när köttet är brynt. Hej på dig!